Hej! Jag var ute och ja, det hände en sak idag. Jag var ute och gick i mitt bostadsområde. Då kom det fram en man till mig. Han hade en kniv. Han var dessutom naken. Och han tog fram sin kniv och riktade mot mig och bad mig kyssa den. Då sa jag, nej, det tänker jag inte göra. Kör upp din kniv i röven. Då gjorde han det. Han körde upp kniven i rumpan och sen så började han skita blod. Och det kom ju folk och tittade på och de skrattade. Det var ett barn som kastade en tårta i ansiktet på honom. Och då började han skita ännu mer blod. Och till slut så, när det inte fanns något mer blod, så började han istället skita ut sina egna tarmar och inälvor. Och då tog jag dem och delade det och vi hade en stor fest där ute där vi festade på hans inälvor och hela byn åt av hans döda kropp. Trevlig historia.